En av examinationsuppgifterna på den här kursen är att du ska göra en forskningsöversikt eller en litteraturöversikt. Det gör att det här kapitlet som heter litteraturöversikt är ett av kursens viktigaste kapitel. Och det här är också då en av kursens viktigaste filmer. Ja, du ska välja ut 8 artiklar på ungefär, men ja, högst 150 sidor. Och du ska göra en sammanställning över någon forskningsfråga som du tycker är relevant avseende läs-, skriv- eller matematiksvårigheter. Det är det du ska göra. Du ska välja en forskningsfråga. Du ska leta upp 8 artiklar som handlar om läs-, skriv- eller matematiksvårigheter på gymnasiet i första hand. Det ska du skriva samman i en inlämningsuppgift som du laddar upp på studentportalen. Men innan du laddar upp den så ska du ha diskuterat och stött och blött din text tillsammans med dina kursare på den digitala presentationsytan. För vi vill ju alla att du och alla dina kursare helst ska få VG på den här examinationsuppgiften, eller hur? Och det är det som är så bra med kurser på universitetsnivå, att VG tar ju liksom inte slut. Nej. Så hjälp varandra för tusan och se till att alla får VG på den här uppgiften. Översikt innehåller en systematisk identifiering och analys av dokument som innehåller relevant information i förhållande till forskningsfrågan. Litteraturöversikten, den kan baseras på böcker, avhandlingar, rapporter, artiklar och så vidare. Syftet med litteraturöversikten är givetvis att författaren ska skaffa sig en bild av vad har andra forskare gjort redan? Vad vet man om det här som jag är intresserad av? Och det kan också vara relevant att göra en litteraturöversikt så att man inte riskerar att mer eller mindre duplicera, alltså fuska. Sen är det också bra att ha koll på vad andra forskare har gjort för att den forskningen kommer att hjälpa forskaren att formulera bättre hypoteser. När man ser hur andra har formulerat sina hypoteser kommer man sannolikt att få hjälp när man ska formulera sin egen. Och slutligen kan det vara klokt att läsa rapporter och artiklar av den enkla anledningen att man då kan undvika att göra samma misstag som andra forskare redan har gjort. Men samtidigt, det sista jag sa där, man kan undvika att göra samma misstag som andra forskare redan har gjort. Det finns ett problem med det där. Och det är alla dessa grå papper som man pratar om, eller dessa papper, dessa artiklar som inte blir publicerade utan de ligger i skrivbordslådor lite här och där. Och de blir inte publicerade beroende på att forskaren har gjort olika typer av misstag. Så man måste ju säga att det finns en tydlig bias i forskningssamhället. En bias som går ut på att man publicerar bara lyckade studier. Misslyckade studier blir inte publicerade, de är inte lika intressanta, tycker man när man antar artiklar till tidskrifter. Så det kan vara ganska svårt att lära av andras misstag. Det är dina sökord som avgör hur bra din litteraturöversikt blir. När du ska göra din litteraturöversikt, se till att skapa en lista, skapa ett Word-dokument med sökord. När du sedan gör din sökning så kommer du få förslag på fler sökord. Lägg till dem i listan. För den listan ska du nämligen bifoga din examinationsuppgift, din litteraturöversikt eller forskningsöversikt. Den ska utgöra en del av texten som du lämnar in som examinationsuppgift. Alldeles strax så kommer det en instruktionsfilm om hur man gör sökningar på universitetsbibliotekets hemsida. Det är inte världens bästa film kanske, eller rättare sagt, filmen är ju fantastisk, men kvaliteten av någon anledning är inte optimal. Så att mitt tips till dig, det är att förstora upp den så mycket som möjligt. Och sen får du tåla att du kanske inte riktigt hela tiden kan se vad jag skriver eller vad det står på skärmen. Jag ber om ursäkt för det här, det går tyvärr inte att göra bättre. Jag har försökt mitt yttersta, men det är någon form av begränsning på YouTube eller något, jag vet inte. Men jag hoppas att den där filmen ändå kan vara till nytta för dig. Håll till godo. Ja, nu har jag gjort en lista med nyckelord här. Nu får vi se hur den här nyckelordslistan kan hjälpa oss.
Jag kopierar listan med nyckelord. Startar en webbläsare. Skriver in ub.uu.se. Då kommer jag in till universitetsbibliotekets sökmotor här. Och den är mer potent än vad man kan tro. Jag klistrar in min lista. Klickar på sök. Och får. Hur många träffar tror ni? 13 000. Det är ju lite mycket då. Men om ni tittar här i kanten så väljer vi, ja, vi väljer fulltext såklart. Vi vill ju gärna kunna läsa de här olika artiklarna som vi hittar. Och vi klickar i peer reviewed för det är ju någon form av kvalitetsgaranti. Vi klickar i tidskriftsartiklar. Och då ser vi, då är vi redan nere i 786 stycken. Det man kan göra nu är att man kan titta här på högersidan och titta här i ämnesordet. Mathematics har vi redan. Critical race theory var inte det jag hade tänkt riktigt. Education, det har vi med. Mathematics education, ja vi har med dem fast på två olika ställen. Academic failure har vi inte med. Det kan man ju överväga då att skriva dit på sin lista. Kanske. Men vi går till vänstersidan här igen och tittar på disciplin. Vi väljer education. Mm. Och så tittar vi här. Ja, vi har nu då träffar från 1927 och framåt. Lite onödigt. Jag tror jag vill vara lite modernare än så. Så jag går från typ 2010. Nej, men det kanske var lite snålt. Ja. 2010. Då är vi nere i totalt 256 träffar. Men det är inte riktigt allt vi kan göra. Vi kan göra mer. Vi kan kolla här på ämnesord. Vi vill ha mer ämnesord. Kolla, nu får vi en riktigt lång lista med ämnesord. Och här kan vi då välja ämnesord vi vill ha med. Academic achievement. Har vi kanske redan. Ja, jag vill kryssa för den. Det kan ju vara så att jag är intresserad av ADHD. Vi tar några till här bara för skojs skull. Educational research säger inte så mycket. Inclusion är intresserad av. Och secondary schools tar vi. Teaching och teaching methods. Student behavior. Hur många har vi då? 256 träffar. Nu vill vi ta bort några. Nu klickar vi på uteslut. Sånt som vi vill ta bort. Vi vill ta bort autist och at-risk students. Vi vill ta bort case-studier, säger vi, av någon anledning. Vi vill också ha bort de som har olika typer av disabilities, funktionsnedsättning. Och då räknar vi med att vi får ha kvar ADHD, men vi tar bort till exempel sådana som har nedsättningar i syn och hörsel. Varför jag nu inte är intresserad av dem. Men vi säger så. Middle school vill vi ta bort. Och middle school students vill vi ta bort. Vi vill ha bort parents. Vi vill också ha bort. Vad ska vi säga. Ja. Kanske något mer. Men vi kör på det. Och så klickar vi på. Genomför. Och då har vi nere i 98 träffar. Nu börjar det här bli hanterbart. Barriers to mathematics achievement in Brunei secondary school. Brunei, hur är det med generaliserbarheten mellan Brunei och Sverige? Kanske, kanske inte. I once was lost, but now I'm found. The mathematics journey of an African-American male mathematics doctoral students. Det verkar vara en fallstudie. Det vill jag inte ha. Eller det kan man vilja ha, men jag vill inte ha det här. Här, students motivation in the mathematics classroom, revealing causes and consequences. Då klickar vi här på full text. Och vad händer då? Då ska vi nämligen få, eftersom vi är inloggade, så ska vi nämligen komma åt full text, PDF, och kunna läsa artikeln. Inloggning pågår.
Download PDF. Och här har vi abstractet, kom ni ihåg. Ofta är det inte mer än 150 ord. Sen kommer introduction, precis som vi talade om i en tidigare film. Och så kommer lite om motivation. Här är centrala begrepp, teorier, tidigare forskning, precis som vi har pratat om. Snart då, vet vi, så kommer det metod. En metod ska ju komma här någonstans, eller hur? Här kommer forskningsfrågorna, sist av allt i introduktionen, precis som de ska. Härligt. Och sen kommer metoden. Och här ser vi 321 sixth grade students. På Cypern. Ja, det är okej. Men 321 studenter, elever i sjätte klass. Tveksamt om det är det jag är intresserad av. Här ser vi att de beskriver mätinstrumentet. 35 frågor, Likertskala, det vill säga man kryssar i på en 5-gradig skala från 1 till 5. Ja, om vi då går längre ner här så ser vi urval, mätinstrument, dataanalys och sen kommer resultatet. Här kommer en faktoranalys. Och det är ett resultat. Så här har vi en figur. Vi har en tabell till. Och vi har ganska mycket text. Precis som vi talade om i en tidigare film. Vi har ytterligare en figur och sen kommer diskussionen. Och diskussionen inleds, som vi sa i en tidigare film, med en liten resultatsammanfattning. Och sen så diskuteras resultaten i förhållande till tidigare forskning och i förhållande till de teorier och centrala begrepp man använt. Och sen mot slutet här kan man ju slå sig i backen på att det kommer någonting om framtida forskning. Och sen kommer ett appendix med frågor och något liknande. Nej, det var inte frågor, det var en. Vad var det här? En. Factor loadings. Ja, det är alltså resultatet av det utskrivna resultatet av faktoranalysen. Och sen kommer referenslistan. Ta-da! Är jag nu smart så ser jag till att spara den här. Och eftersom det här är en Mac så är det som så att jag klickar på skriv ut. Spara som PDF. Och sen så skriver jag students motivation. Och så sparar jag den i en mapp. Nu sparar jag den på skrivbordet bara för att. Och då har jag den här. Kan läsa den när jag vill. Behöver inte ens vara uppkopplad. Och då är frågan, hittar vi något mer här? Vi säger att den där är intressant. Vi hittar på den. Vi vet ju att det är en ganska ny artikel eftersom vi satte en gräns typ i 2010 till 2016. Och här kan vi då välja att öppna den som PDF och jag väljer att öppna den som en icke-interaktiv PDF. International Journal of Inclusive Education. Minsann. Verkar intressant. Här har vi vårt abstract som vi tar oss igenom snabbt. Social and Emotional Learning och Inclusive Education. Kan vara intressant. På det här sättet, hur som helst, så tar man sig runt. Man ser till att uppdatera sin lista med centrala begrepp när man kryssar i dem. Så nu har jag fått lite fler som jag skulle behöva lägga till. Här ligger de nämligen. Academic Achievement, Teaching Methods. Alla de här är ju sökord. På det här sättet ska ni leta upp 8 artiklar som ni tycker är intressanta. Ni ska redogöra för det centrala innehållet i artiklarna.
Det ska handla om läs-, skriv- eller matematiksvårigheter. Företrädesvis för gymnasieelever. Det kan också vara så att ni väljer grundskolan. Det kan vara så att det inte finns så mycket forskning för gymnasiet. Utan då väljer ni grundskolan. Men 8 artiklar. De ska finnas med i referenslistan längst bak av er examinationsuppgift. Och ni ska hänvisa till dem i er forskningsöversikt. Mer instruktioner avseende antal ord, sidor och så vidare finns på hemsidan. Lycka till!